Men nu har vi en kort... korta små avsnitt också om 3D som är eftermiddagens tema, om ni inte har upptäckt det. Ett tema som går hand i hand med 3D är millimetrar, känns det som. Henrik Sedig från Länsstyrelsen i Västra Götalands län. Du ska snabbt berätta om hur ni arbetar med hällristningar. Ja. Varsågod. Tack så mycket. Jag heter Henrik Sedig då, som ni hörde, och jag jobbar på kulturmiljönheten här på Länsstyrelsen i Västra Götaland. Och det är så sällan vi får vara ute och prata om våra projekt, så det här är extra roligt att vara här, tycker jag. Jag ska idag prata om ett projekt, ett dokumentationsprojekt som vi bedriver här uppe vid den röda pricken. Närmare bestämt. Nu ska vi se. Det är här. I Tanums världsarvsområde som ligger några mil söder om Strömstad. Det här världsarvsområdet skrevs in 1994 på UNESCOs världsarvslista och är 45 kvadratkilometer stort, och inom området så finns det dryga 600 hällristningslokaler. Länsstyrelsen håller nu på att dokumentera de här 600 lokalerna med hjälp av 3D-teknik. Varför gör vi det då? Jo, det gör vi för att vi, för att kunna vårda och bevara de här hällristningarna, så måste vi ha ett väldigt bra grundmaterial. Och idag finns det inget enhetligt dokumentationsmaterial över de här 617 ristningarna. Och sen är det väl framförallt att UNESCO ställer också ganska hårda krav på att världsarven ska vara dokumenterade. Men det är ju inte första gången som de här ristningarna dokumenteras sporadiskt. Det har gjorts i 200 år, och här har jag lite olika exempel på dokumentation. Här har vi från slutet av 1800-talet, när man ritade av ristningarna i såna här perspektivnät. Vi har också en hel del såna här plastkalkeringar som man, den här gjort på 80-talet. Man lägger plast över hällen och så drar man efter konturerna på ristningen. Diverse renritningar av såna här grafiker och plaster. Men den kanske vanligaste dokumentationsmetoden är inom världsarvet är frottage. Och den går ju till så att man lägger pappersark på hällen och sen tar man karbonpapper och sen så gnor man. Och nu då så tar vi steget in i den moderna världen, och då lägger vi till ytterligare en dimension. Vi får med oss djupet också och även topografin på hällen. 2015 så fick jag uppdrag av Länsstyrelsen att försöka ta fram en ny dokumentationsmetod för hällristningarna i världsarvet. Och då fick jag med de här tre stycken kraven som den här dokumentationstekniken skulle uppfylla dem. Det skulle bli en sån exakt avbild av ristningen som möjligt, och vi skulle kunna använda den för vård och uppföljning av de här ristningslokalerna. Och vi skulle också kunna föra de här ristningarna vidare, för det är ju så att de vittras ju bort och det går ganska fort just nu. Jag började med min omvärldsanalys och höll på i några månader, och efter ett tag så utkristalliserades sig tre stycken olika metoder som man skulle kunna använda sig av. Och det var dels digital fotogrammetri, det som kallas för structure from motion, som jag tror vi kommer att få höra lite mer om senare. Det var dokumentation med hjälp av handhållen vitljusscanner och dokumentation med handhållen röd laserscanner. Vi är ju i terrängen och digitaliserar, så vi behöver någonting som är lätt att ha med. Målet var då sen att jämföra de här tre metoderna mot varandra och se vilken metod vi skulle använda oss av. Och vi hade då hjälp av Göteborgs universitet, Svenskt hällristnings- och forskningsarkiv där. Vi hade också hjälp av andra experter på den här, i den här ämnet. Rödlaserscannen vann på alla punkter. Så det här är den tekniken, eller den utrustningen vi använder oss av då. Och det är ju den här utrustningen som Kristoffer står och demar ute i foajén också. Vi har en scanner som ser ut, ja, ni ser hur den ser ut. Den påminner lite om en hårfön från 70-talet, ni som kommer ihåg dem. Sen har vi ju en kraftfull laptop, och sen har vi också ett paraply med oss för att stänga ut det omedelbara solljuset då när vi håller på. För det tycker inte rörlåsen om.
Så här ser det ut när vi är ute då. Jag tänkte jag skulle visa en film för er om hur det ser ut i verkligheten när vi är ute och scannar. Jaha, nu funkar ju inte det här Per igen. Ja, där, titta. Så, hur ser det då ut i verkligheten, undrar ni? Jo, här har vi. Ni som har tittat på Kristoffer ser att han sätter ut en massa, och det har ni sett på Bjarte också, att vi sätter ut referenssystem. Små klisterlappar som kallas för target points över hällen då, innan vi scannar. De ska sitta med 10 cm mellanrum ungefär. Och sen när vi har gjort det så scannar vi hällen med laserscannen. Och då ska vi hålla den på ungefär 30-40 cm avstånd från hällen. Och direkt uppe i laptopen då så växer den här 3D-modellen fram direkt på skärmen. Och det här är en oerhört bra metod jämfört med andra. Du måste gå in och processera datan för att sen se hur det blev då. Som till exempel fotogrammetri. Ja, nu ska jag tillbaka här igen. Otroligt! Jag ska inte gå in jättedjupt på hur den här tekniken fungerar. Men det är ju så att själva scannen i mitten där så finns det 3 stycken lasersensorer som skickar ner laserpunkter mot hällen. Det skickar ner 480 000 punkter per sekund. De här studsar då upp från objektet man scannar. I det här fallet är det ju en hällristning. Och fångas upp av de här 2 kamerorna som sitter här på scannen. Datan förs sedan vidare i sladden in i mjukvaran här i laptopen. Och där byggs den här 3D-modellen fram då. Det är en oerhört noggrannhet vi arbetar med. Vi arbetar med 300-dels millimeter. Och jag har ett bra exempel på det här. Det här är en ristning som ligger inte långt från Hällristningsmuseet ut i Asperberget i Tanum som heter 15:1. Och den har dokumenterats så här i traditionellt sätt tidigare. På 80-talet så stod det en hällristningsforskare här som heter Torsten Högberg när det regnade. Och han kunde då se att det även fanns ristningar i det här partiet men de var väldigt tunt huggna. Så det var väldigt spännande för oss att komma ut med scannen här och titta om vi kunde få fatt i det skeppet han pratade om. Och det kunde vi med bravur. Och vi hittade också andra skepp här som var väldigt tunntuggna. Så att det som finns på hällen det får vi med oss i den här dagen. Vi hittar också hela tiden nya ristningar på redan registrerade ristningslokaler. Här har vi ett annat exempel. Det här är Tanum 72:2 som ligger i Litsleby, inte heller långt från museet. Och det är en klunga ryttare som står mot varandra. Den här hällen är väldigt skadad i den här röda cirkeln som ni ser. För man har använt den som bilväg från 50-talet och fram genom 80-talet. Jag var väldigt intresserad av att se om den här ristningen verkligen slutade här. Eller om den fortsatte in då i det här skadade området. Och det kunde vi då se att här har ni slutet och det skadade området. Och här har vi faktiskt en ryttare. Och sen har vi också fragment av ryttare och krigare som står i det här trasiga området. Vård och uppföljning. Det har Bjarte redan pratat om. Han pratar om att lägga olika mätdata på varandra på vikingaskeppen. Vi kan göra likadant när vi är ute och scannar. Och kan vi till exempel scanna den här solhästen. Och sen så kan vi komma hem då. Och sen så scannar vi den om 3 år igen. Så lägger vi dem på varandra. Och så kan vi se om det saknas material eller om skadan till exempel här nere vid bakhasen på hästen har blivit större. Sådär. Så det är ett väldigt bra verktyg för uppföljning, vård och uppföljning. Jag pratar om scanning nu i raketfart här, men den stora delen i det här projektet är givetvis att rensa fram de här ristningarna. Många av dem har inte varit framme på över 30 år. Så det stora arbetet är att rensa fram och göra klart för scanning.
Vi startade det här projektet i skarpt läge 2016 och då var vi ute i maj och september. Vi ska ut i maj och september i år igen. Vi tror att projektet kommer att pågå i 4 eller 5 år. Det var de här delområdena som vi körde 2016 och de innefattade 157 stycken hällristningslokaler. Vi hann med 120 och att vi la oss just i det här området berodde på att Vitlyckemuseet ligger i närheten om det skulle vara så att vi behövde se om vi behövde support eller gå in på internet. Det här dokumentationsprojektet är ett nära samarbete med Göteborgs universitet och just det här Svensk Hällristning och Forskningsarkiv. Tillsammans har vi byggt upp en infrastruktur på internet där vi på deras hemsida då. Jaha, nu ser inte ni det. På deras hemsida här. Så här ser det ut. Då kan man gå in på bildsök. Och sen kan man gå in på bildtyper och då ligger 3D-laserskanningen. Så kan man se på de här modellerna då som vi har skannat 2016. De är betydligt mindre än vad de är i verkligheten. Så just nu arbetar vi med att försöka få en download-funktion så att forskare kan sitta över hela världen då, om de är intresserade och ladda ner de stora filerna för att mer noggrant granska vad som finns. Man kan också, om man vet precis vilken lämning man är ute efter, till exempel eller om man vet det här är numret då, ta nummer 173. Så får man då fram vilken typ av dokumentationsmaterial som finns här. Det var vad jag hade. Stort tack. Innan du går, Henrik, och då kan livrusten koppla på sig samtidigt. Jag har en liten fråga till dig. Ja. Du sa att någon hade hittat när det regnade och den gick du sedan och skannade. Och jag måste säga att den här utrustningen ser lite grann ut som Dr. Who-utrustning om man ska vara helt ärlig. Innan David Tennant började Dr. Who. Men hur många till tror du att ni hittar? Figurer menar du? Ja, inte bara ni utan jag tänker överhuvudtaget. Hur ofta kan man använda den här typen av utrustning för att se saker vi tidigare inte har sett? Jag har gått igenom 48 skannade ristningar och jag hittar kanske nya figurer på varannan. Alltså hälften av dem så hittar vi nya figurer. Det är inte bara nya figurer, vi tolkar också om bilder som man har tolkat, som har varit fastlåsta i tolkningar i generationer, som inte alls är vad man har sagt att de är. Så det finns en möjlighet där att kunna låsa upp gamla tolkningar från bronsåldern. Då. Väldigt spännande. Häftigt. Kunskap är aldrig statisk, med andra ord. Nej, precis. Du vet vad detta är. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Och då...